So, today me and my friend decided to join Rust with a simple goal to do oil rig. And after my friend went deep on a base, I decided to meet up with him. Boom! We farmed up some low grade, some cloth, and then we just went for oil rig. Didn't that's like me, you know. We're ready for oil rig, boys. Let's go, boys! Satt han också? Definitely not. Fuck. Holy mother cracker! Skjuta! Headshot han! Jag har 7 vapen. Nu spanar jag inte om det, så vill jag. Springa! Satt han dock, taggade. Han kommer tillbaka dock. Ja, det här kommer tillbaka, han springer ner. Kolla vart jag är. Han kommer efter dig. Fuck, jag är låg. Göm dig bara, göm dig. Åh, nej, skit inte där. Jag kan inte rädda dig. Jag måste bara springa runt. Hejdå. Jag dog. De kom två. Omöjligt kul, det går inte. Nej. Du måste fan runt mig. Fan, jag var för grid. Du kan få. Jag kan inte hoppas. Fuck, jag fastnar. Fuck. Hola, El Brador! Holy macaroni! Killa, jag kör den! Backa! Okej, vänta, jag låter den här gå bort. Så kan du... Här, vänta. Vänta, nej, nej. Det lukar inte min kropp, va? Jo, lite. Jag kommer ner. What the fuck? Akta, backa, Olga. Akta. Du måste hoppa ner, Mike. Jag dör ner då. Nej. Du är safe. Hoppa, gå upp. Olga, gå upp. Olga. Nej då. Ja! Då den till. Fick en till. I don't feel so good. De har gjort av hela hipsen och massa kamouflagefärg på. Spring! Vänta, göm dig där.
Han är nästan död, han är ett hoppe. Ett hoppe. Jag healar och så börjar fucking pusha mig. Oh fuck, han pushar mig jättehårt. Jag kommer där. Jag hoppar! Du måste gömma dig. Jag är lugn. Du måste gömma dig där, så bara göm dig. Jag är safe. Inte orolig. Han kommer. Jesus! Jag kommer dö. Jag kommer dö nu, hejdå. Jag har 7 HP. Ja, han blåser på mig, nice, kolla. Hjälp! Han såg mig inte. Oh, what the fuck. Fick en hazmat suit, yes. Oh, we're getting nice. Oh, hello, yeah. Fuck. Jag ska väl säga att det är inte. Nice. So after conquering and taking over the oil rig, there were really only one thing left to do. The cargo crate. Okej, nej, jag springer. Alltså, om du blir skjuten. Oh baby. Hej, Satan! Oh my god! Satan, ja. Hej, Satan! Holy shit, vilken tank! Oh my god! Ställa gun. Oh baby. Yep. Okej, okay, typ. Ja, han är arg. Gubbe, du måste springa fort. Hör vad jag säger, spring fort. Hoppa ner. Kanske funkar för båda idag. De också. Nej. Oh. Jag tackar. Byter. Han short. Backa. Och jag Du fick han. Han dör. Oh my god, hoppar hela vägen. Holy shit, jag bajsar på mig. Spass! Nice! Oh my god! Oh shit, jag laggade in. Satan. Nice. Oh, vad snabbt. Headshotan. Byter vi. Headshotan. Satan, fick jag. Oh my god. Fick jag fucking boxar. Oh yes! Vad fick du? Jag fick grenade launcher. Oh nice! Du satt den. Jag kan ner. Jag är jättelång. Satt den. Yes! Jag tror det var sista. Ett till grenade launcher. Yes! Oh my god! Satt den. Nice. Träffar ni headshotan? Satan. Spring. Kom till mig, jag kommer där.
Bara hoppa ner om du bara, hoppa ner i vattnet om du bara. Så ja, Fick han. Bolt on the door.